Modell Treviso, lammskinn, jacka från Moltan. Mjuk och god och lätt och smidig. Dragkedja ända upp, lite flätat där, tjusigt. Kragen går att lägga ner, kommer de här grejerna fram där. Och ända upp såklart. Bra fickor på sidan, bra hålla i den. Dragkedja där. Och den här jackan är inte jättefigursydd utan den är ganska rak. Men det är en jättebra modell till många. Och en lagom längd. Och sen lite uppåt med armen där. Snyggt.